Jag jobbar som agil coach med fokus på agil verksamhetsutveckling. I min roll som agil coach så jobbar jag nära våra team och hjälper dem att hitta och förbättra sina arbetssätt. När man jobbar med verksamhetsutveckling så gör man egentligen samma sak, fast istället för att jobba med specifika team och individer så tittar man på lösningar som fungerar för många och hela IT-avdelningen. För att det är fantastiskt roligt att jobba på polisens IT-avdelning. Det är en jättestor organisation som gör många olika saker. Vi gör allting från att utveckla mobilapplikationer till att se till att alla poliskontor ute i Sverige har den IT-utrustning de behöver. Och som agil coach så får man ju vara med i alla de här verksamheterna och träffa jättemycket spännande människor. Det är jättekul varje dag.